polare Per är borta, han finns inte längre här. Han kom i ett gräl till korta med den som han hade kär. Hon sa stick iväg på stubben, stick inte hit snoken igen. Så Per tog sin matcherskolan kan jag tro, för jag har inte sett den sen. Och jag har inte sett den sen. Min polare Per har stuckit sin kos, jag undrar hur han kan ha. Han blev blåst av bruden som han bodde hos, jag tror han blev desperat. Kan hända han stuckit till sjöss igen till Siam och Singapore. Eller också har han bara låst in sig någonstans för att klämma en stilla tår. För att klämma en stilla tår. Är polaren Per på torken, det kunde man nästan tro. Han har drängt sin sorg under korken för att få någonstans att bo. Han kan ha tagit in på ett billigt hotell och kört med en billig vals. Men det kan också tänkas att han gått på någon krog, och då är det ingen fara alls. Och då är det ingen fara alls. Är det någon som har sett min polare Per? Han är skyldig med 50 spänn. Han blev blåst av bruden som han hade kär, och jag har inte sett den sen. Det vore inte dömt att få tag i karn och snacka ett ord eller två. Det är klart det är marigt att bli blåst av en brud, men man kan väl ta det lugnt ändå. Men man kan väl ta det lugnt ändå. Jag har sökt polaren Per överallt, jag har sökt genom hela stan. Jag har sökt i norr och till söder, jag har sökt i gamla stan. För polaren Per är min polare, det kommer man ej ifrån. Och vad tror du hans gamla mamma ska säga när hon saknar sin enda son? När hon saknar sin enda son.